5226 eller 5227. Som ni ser här, vi har fem kort. Antag att du spelar poker och har fått fem kort som på bilden. Du byter bort spader 8 och klöver kung mot två nya kort. Hur stor är chansen att du får färg? Fem hjärtar. Så ni har tre där redan, så har vi 13 minus 3, då har ni 10. 10 hjärtar. Av, hur många är vi nu då? 52 minus 5. Så har vi att välja på det 47 kort. Så sannolikheten att man får fem färger nu då, så har vi hjärtar. Så har vi bara 10 av 47. Sen när man har tagit det första, vi behöver ju två stycken, så det nästa blir det 9 av 46. Så om vi räknar den så har vi 90 dividerat med, oj, 90 dividerat med, jag tar med parentesen så att jag kan 47 multiplicera med 46 direkt. Så får jag 0,0416. Då har jag 4,16% eller 4,2% om det bara en decimal. B, stege, alltså 3, 4, 5, 6 och 7. Så har vi redan 3, 4 och 7, så 6. Hur många 6 har vi att välja? Då har vi 4, så 4 sexor. Och 5. 4 femmor. Så har vi sannolikheten att det är stege. Så för det första har vi 8 stycken som vi kan välja. Alltså 4 sexor och 4 femmor, så har vi 8 av 47. Och sen när vi har, till exempel, vi har fått en femma då. Då har vi bara 4 stycken som vi kan välja av 46. Så har vi 32 av 47 multiplicerat med 46. Så har vi 32 multiplicerat med parentes, 47 multiplicerat med 46. Oj, det var fel. Det var multiplika när jag gjorde det. Ska vara dividerat med. Så har vi 0, vad blir det? 0148, alltså 1,48% eller 1,5%. C är frågan. Färg i stege, alltså 3, 4, 5, 6 och 7 i hjärtar. Så har vi 3, 4, och 1 5 och en sexa. 3, 4, 5, 6 och 7. En sexa. Hjärtat är det här. Så har vi sannolikheten att det är färg i stege. Så har vi har ju två att välja på. Av 47. Och sen vi har bara en att välja på efter det. Så har vi två dividerat med 47 multiplicerat med 46 i parentesen där. Så har vi 0, 009, 000093.
så har vi 0,12093%. Så.